ett videotips och vi fortsätter på Daft Punk spåret. För att jag ska visa hur man får till trigg i deras hyllning. Giorgio by Moroder som är en hyllning till uh, Giorgio Moroder som man kan säga är syntriggens urfader. Tycker jag i alla fall. Uh, och soundet består av tre olika trigg A B C så har jag lite trummor och bas så att man kan lyssna på, på det, det hela i sitt rätta sammanhang. Men vi börjar med trigg A. Här har vi en ES2. -a. Och här har jag valt ljudet i syntleads som heter Colossus Bass. Jag har skruvat ganska mycket på det och döpt om det. Så att jag hade tänkt att visa hur grundinställningen ser ut så blir det lättare att följa. Eh, analog är nedskruvat ganska mycket och eh, som ni ja, det ser man ser här. Här har jag skruvat från 0 till minus 12. Sen volym. Bara en liten ändring, men distorsionen har jag dragit av ganska mycket som ni ser. Den står på max här och ton. Står typ på hälften. Den har jag dragit i botten. Och sen har vi en viktig sak. Det är att releasen ska stå på 120 millisekunder. För på original så står den på 0 Det här får man inte glömma. Så då eh, har vi ett filter skuret till botten och i toppen kompressor på. Inga konstigheter. Sen för att bredda ljudet ordentligt så har jag tagit hjälp av en facer som har lagt en mono phaser på buss 1 och valt chewy -phaser. Jag har Även lagt på en sample delay för att få lite fördröjning så att det ökar på stereo-känslan ännu mer. Och sen så är då bussen är Maxpanorera till höger och själva ljudet Maxpanorera till vänster. Och självklart så har vi matat facern med signal från synten här när det kör i botten. Så. Här har vi någonting som är viktigt också att poängtera. Det är, det är ju samma grundprogrammering för alla tre ljuden, men just på trigg A så är, det, är ljuden, eller tonerna väldigt, väldigt korta. Som ni ser, den står på sju, sju saker, vad det nu kallas. Och vi låser till 120. Sju. Och för sig själv så låter ljudet på det här viset. Så går vi vidare till Trig B. Här har vi en es 2 och här har jag valt Synthetic Tines som finns i synth Keyboards här nere. här har egentligen bara dragit releasen från typ här någonstans ner till noll. Det är det enda man behöver göra med det här ljudet. Och sen så upplever jag att det är väldigt mono på på själva Daft Punks original variant här. Så att jag har lagt på en Direction Mixer och ställt den på noll. Själva programmeringen är ju det är samma nedslag, men här har jag tagit forsligator på på hela på alla tonerna utom på. De här ställena här ser man att den ska vara så här lång, men så ska det vara. Ja, den är på fyra ställen. Så och så kortar man. De tonerna. Och då låter det på det här viset. Det var trigg B. Nu går vi till Trig C. Återigen en ES2a och så har vi monster scene, eller monster sign. Jag vet inte hur man uttalar det här ordet. Här har jag inte gjort någonting speciellt utan bara lagt på ett filter och skruvat i botten. Och här är det däremot forcelegato hela vägen så att alla tonerna sitter ihop. Och sen så har jag då gjort lite annorlunda programmering. Lagt istället för att den är lång så har jag lagt till en extra nota ner istället. Men det är samma mönster så att. Det ja, Ni fattar. Och så här låter det ljudet. Och hur låter då allting tillsammans? Det är i alla fall i närheten av originalet. Så det är bara att eh, trigga på här. Okej, okay. tack för mig för den här gången. Hej då!